Och titta till innan kommentarerna kommer från några av spelarna här. Målen i denna match. Och här är det George Morad 1-0. Misstänkt offside, men så är det inte. Det är bara Vinst som tecknar mot domaren där. Assisterande, men ingen annan. Hörnan sen. Och där dyker han upp, David Engström, att i Moheda i division 3. Västeråsaren som mig vetligen inte har nätat två gånger i alla fall i tävlingssammanhang. David Engström. Sen kom det här målet. När Fredrik Björk dyker upp på Jakob Lindströms direktinlägg här. Och jubel bland närmare 2000 åskådare på Gamla Ullevi här i Göteborg. Och då hoppades hemmafansen såklart på en trepoängare här. Men Värnamo skulle sätta stopp för det så småningom. Vad stark han är här, Fredrik Björk. Men som sagt, Björks nickmål skulle inte räcka till en trepoängare. Det här blir en omdiskuterad situation såklart. Kolum fixar straffen för Värnamo som David Engström sätter dit. Och det innebär då det. Yeah.